Vidare. Det är tips från coachen med Josefin Bornebosch. Jossan. Bornebosch. Vi ska prata om det faktiskt, för fyllefilter på Facebook kommer här. Ett filter som fungerar genom motoriska tester. Är det här en bra idé tycker du? Ja, jag har ju redan ett sånt här fyllefilter. För att bli så full att jag kräks på datorn så funkar inte mitt tangentbord. Ja, det är ju ganska smart. Varför ska man inte få vara full när man Facebookar? Jag tycker... Om jag känner att det börjar lukta lite surt här nu. Det är någon liten så här takeaway-box som har suttit här lite för länge med indisk mat. Som man måste... Är det så? Och sen så känner väl jag lite att så här, jag har ju köttet här nere och så mjölken lite längre upp. Ja. Här uppe har jag en flaska rosé. Vad trevligt, hör du. Och sen måste jag känna också att jag kanske behöver frosta av lite. För att det börjar liksom hänga istappar både här och där. Vad är det med då? Nej, men jag... Vad är det med då? Kom igen. Alltså, jag ska inte stå öppen så här länge för det är bara... Det börjar lukta riktigt illa. Det luktar lite gammalt tonfisk där borta också. Är det du? Jossan. Är det inte ärligt talat? Är det inte ärligt? Vad fan var det där? Vad håller du på? Men du, det här med alltså, de som man har Facebook-vänner, är det verkligen riktiga vänner egentligen? Nej, men nu kör vi. Ja. Är de mina vänner? Ja. Jag vet inte. Kom igen. Låt bollen rulla bara. Ja, men, okay. Kom, ge dig en gång till. Kom igen. Upp i sadeln. Kom igen. Kör. En gång till. Ge mig det. Okej. Give it to me. Kom igen. Det är bara De vännerna som du har på Facebook. Tänk inte på morgondagen. Nej. Tänk inte på igår. Nej. Kör bara. Okay. Släpp sargen bara. Ut med frågan. Ut. Okej. Okay. Då går vi ut och så ställer jag frågan. Ja, kom. Yes. Kom. Hur många Facebook-vänner är lagom tycker du? Ja, jag vet inte. Jag har väl en. Du har en vän? En vän. Okej, vem är det då? Det är Inga Gill. Inga Gill. Jag vet inte, för jag känner henne ju bara på Facebook. Okay. Men jag tror hon heter Inga Gill. Och hon har skrivit att hon tycker att jag är väldigt bra på att sjunga. Okay. Fast hon vet ju inte det, för hon känner mig bara på Facebook. Ja, just det. Är du det då? Är du bra på att sjunga då? Jag kan sjunga en låt för dig om du vill. Ja, det vore jättetrevligt. Ja, vad vill du sjunga då? Jag kan sjunga en liten låt. Ja, gör det. Men den går... Hur går den? Lite så här. Kick punch is all in my head. If you want to piss me off, you buy it. It's not in charge. So if you can't, never get it. It's not in charge. Ja, det var ju jättebra. Vi kommer till Stockholm direkt. Josefin Bornebosch. Tack.